Onyx heter nästa gäng och Arne han sjunger vidare om sin förälskelse. Ja, det är inte lätt när man har hittat målet för sin kärlek och det i värsta fall inte blir besvarat. Men ge inte upp Arne. Jag hoppas att hon tar sitt förnuft till fånga och ger dig sin hand. Men vad är det man säger? Den som väntar på något gott. Så här låter deras bidrag. Det kan bli vi två. Så tänkte jag, nu eller aldrig så ringer jag. Jag slog upp ditt nummer, sen ringde jag dig. Sedan hörde jag en röst som svarade hallå. Jag kunde knappt få fram ett enda ord. Men så sa jag till dig, följ med mig ut, det kan vara vi två. Vi kan gå hand i hand, vi kan leva tillsammans varje dag. Det kan vara du och jag, vi kan leva tillsammans, bara vara vi två, du och jag. Det blev tyst ett tag när jag sa att jag tyckte vi skulle bli ett par. Då sa hon tyst, vi väntar väl ett tag. Detta kom plötsligt stanna till ett slag. Sedan sa vi hej då, vi hörs väl av. Men sen det gått har jag ej sett dig mer. Då tänkte jag ger mig inte hem. Jag ringde upp henne och sa som så är. Det kan vara vi två, vi kan gå hand i hand, vi kan leva. Ni tycks